God morgon, god morgon. Klockan är 7:15 i det här hemmet idag. Och idag så är det en helt vanlig vlogg i vårt hem. Fredrik och jag ska bara vardagshänga här hemma. Vi ska fixa huset och så. Men då tänker ni, men du behöver inte gå upp klockan 6:45, vad heter det? När det bara är en vanlig vardagsvlogg. Nej, men vet ni vad? Denna morgon där jag spelar in detta, då släpps Glow Eyes adventskalender. Och jag ska länka den på Instagram nu. Och sen ska jag försöka få tag i den själv, så att jag också kan tävla ut den på Instagram. Den här som jag har här packad och klar, den tävlar jag ju ut här på YouTube ju. I den videon, inte i den här videon. Och jag ska försöka få tag i den. Försöka få tag i en som jag ska tävla ut på Instagram. Så det ska jag sätta mig med nu. Jag fick tag i en. Jag älskar att jag sa till Fredrik igår när jag frågade honom om han tyckte att det var okej att vi vloggade idag. Då sa jag, men vi kan ju ta sovmorgon. Så blir det inte så jobbigt. Vi är igång hela dagen. Vilken svans. Här är jag nu. 7:45. 7:45. Var du fått den? Tack så mycket. Jag köpte den till alla i hela världen. Ja. Okej, nu har jag suttit i soffan och bara, du vet, fuck it all en stund. Kolla vad vi köpte igår. En airfryer. En dubbel airfryer. Eller vi och vi. Jag sa till Fredrik, jag köper den här, du kan inte stoppa mig. Och han stoppade mig inte. Så jag köpte den igår. Jag köpte den på Clas Ohlson. Jag tror inte den går att länka, men den finns på Clas Ohlson. Den kostade typ 1500 spänn. Jag har inte testat den än. Vi hade andra matplaner igår. En airfryer mat. Och gud, här vill ni inte se hur det ser ut. Är detta kaos? Vad heter det? I detta kaos, kylskåpet. Jag ska ta med bara en liten mackeluring innan jag ska gå och byta om. Kanske göra mig lite. Okej. Okay. Sån jävla lyxig frukost. 3 stycken knäckebröd med ost och smör. Wow. Nu ska jag äta dessa ost och smörmackor. Sen borde jag sortera tvätt, men det är ju skittråkigt. Okej, om en liten stund, innan dagen drar igång ordentligt, klockan är inte så mycket än. Om en liten stund så ska jag ha möte med Matilda, min agent. Jag ska gå igenom lite, för er som inte vet det så har jag anställt Matilda på heltid. Hon har tidigare varit anställd på, alltså vi har jobbat ihop ett tag, men eller ganska länge. Men hon har ju tidigare varit anställd av ett annat företag. Och numera så är hon anställd av mig. I'm such a boss. Jag tar lite torrschampo. Jag älskar de här nya produkterna ifrån Maria Mila. De är så sjukt bra. Oj, jag har pratat om dem massa på min Instagram. Men hur som helst, jag har något litet sår här. Undrar vad jag har gjort. Nej, men hur som helst i alla fall. Och nu har hon precis börjat hos mig. När jag spelar in den här vloggen så är det bara en dag sen som hon börjar jobba officiellt för mig. Och jag är, ja, vi håller liksom på. Jag håller på och jobbar och få ihop liksom livet. Hur vi ska jobba ihop och sånt. Det är väldigt spännande. Så vi har ett litet möte nu vid 10:00. Klockan är nu 9:00. Så ska jag göra mig själv lite fräsch. Och sen så, ja, jag vet inte, Fredrik har inte gått upp än. Så jag ska vänta på honom oavsett. Men jag ska göra mig lite ordning i alla fall. Oavsett. Så jag ser lite fresh ut. Matilda! Här har vi ett litet. Just hands! Nu sitter vi och ska ha ett litet möte, ett litet planeringsmöte. Och det är officiellt, Matilda, din andra arbetsdag på Magisens AB. Hur känns det? Det känns bra. Alltså gud, jag sitter här i en gosig pyjamas i soffan och ja, det känns så härligt. Så härligt! Det här är då det jobbet typ som jag ska göra idag ju, för jag vloggar ju idag, obviously. Och vi ska gå upp och fixa lite huset så, men nu ska vi först få lite jobb avklarat så Matilda faktiskt har någonting att göra på sin arbetsplats. Så nu ska vi fortsätta med det. Okej, nu har jag och Matilda haft möte typ 2 timmar. We are done! Fredrik har också fixat våra domäner. Allting är färdigt. Sitter han här? Här sitter han! Yes. Mannen, myten, bubisen.
Ska vi fixa lite huset nu? Fredrik står här och håller, för vi har... Vi har ett Huey, alltså det här är Philips. Vi har ett sånt system, ja, sen tidigare. Och vi har ju typ ett sånt här, har vi inte det? Vi har starterpacken. Vi har ett sånt här sen tidigare. Alltså ett starterpack, det här är alltså lampor som du sätter i dina lampor, så du kan styra dem både med typ så här vårat Google Hem, typ du vet så här, hej Google, släck alla lampor och så vidare. Ni som har varit med typ när vi bodde i lägenheten och sånt vet att jag använder det hela tiden. Men vi har inte installerat det sedan vi flyttade till huset, för vi hade ju absolut inte tillräckligt mycket. Men nu har vi då ytterligare ett kit. Det är två lampor den här, eller? Ja. Två lampor och två små. Det här är typ till sådana där lampor, eller? Nej, så... de kan inte byta. Jo, ja. Det är Huey-lampor i dem. Är det det? Ja, jag har satt i dem. Ja, okej. Okay. Nu pratar jag våra... Ja, de ser ju inte vad vi pekar på. Men de här som är i fönstren här, ni ser ju... Vad heter de för något? Det är inte mushrooms. Flowerpot heter de. Där har jag satt i Huey-lampor redan. Men i alla fall, och sen har vi, den här står vi och diskuterar då om. Du får nog gå fram och visa dem lite närmare, annars så ser de inte vad du visar. Det är alltså, hur går det? Du är en OG-influencer, ska hålla bakom. Men ni ser, det typ som en ljusslinga i alla fall. Ja. Och den här är för utomhus, tror jag. Ja. Frågan är ju i för sig om vi kanske ska vänta med den här till jul. Eller vi kan sätta upp den kanske. Nej, vi sätter upp den alltså. Sen ska i alla fall då Fredrik konfigurera, vad heter det? Konfigurera. Ska du ha den här i poolrummet eller? Om det är en utomhus. Jag ska sätta den då. Ska vi gå och kolla? Nej men i alla fall konfigurera då så att vi, så att Google Hemmet funkar, för alltså vi har verkligen inte använt dem en enda minut. Eller jag har inte i alla fall, jag vet inte om du har det. Nej. Sen vi flyttade in till huset. Så det ska vi börja med att göra en plan. Jag skulle bara bevisa för Fredrik att jag visst hade en Huey här i. Ja. Lampe. Sen tidigare. Nu ska vi se om vi kan sätta den här istället. Mm. Den här flowerpotten alltså skruvar man bara av på toppen. Den där är för små. Men har vi några sådana små ens? Lampor som den där skulle kunna vara i eller? Varför har vi just vi, den? Vi får kolla det. Ah, ja, skitsamma. Men de, då sitter de här i ju. Ja. Då får vi bara komma ihåg att de ska kan du säga det ordet ordentligt en gång? Konfigurera. Sen får jag på toppen. Jag får ta med. Stoppa den där på. Den där är på toppen. Det blir vansinnig. Det är inte, båda inte gott för den här dagen, Fredrik. Att min fest med blir vansinnig. På första 10 minuterna. Vad gör du här igen? Ha? Sitter du här som en busig? Mm. Vad gjorde du där med då? Sen ska jag tvinga Fredrik också idag. Visa upp skåpet. Ja. Det här skåpet. Aj. Aj, slå inte. Tänk om jag hade tagit sönder det. Det här skåpet har jag köpt på Loppis. För 50 kronor. 75 kronor. Ja. Det ska upp någonstans. Här tror jag. Någonstans ska upp. Här tror jag. Om en stund. Nu går vi ut. Okej. Okay. Här står det en glaspenis. Fredrik, är det någon som har sagt att det här är konstigt än? Nej, jag har inte hört någonting annat. Det är ingen som tycker att det är lika roligt som jag tycker det är. Att det är en glaspenis i vårat vardagsrum. Men jag tycker att det är kul. Skulle ta de här stackars blomlådorna. Men det var jättesvårt att göra med en hand. Aj. Jag kan inte trycka ihop dem. Det gör jätteont. Farlig bara. Varför är vi ute? Det är höst. De här ska vi också bära bort. Varför har massa människor i det här hemmet? Fredrik alltså. Ställt massa skit överallt. Jag tror dock att just de här har jag ställt här. När jag tänker efter. Men det är ju kul att skylla på Fredrik tycker jag. Mitt liv är mycket enklare. Av den anledningen. Vi ska också sätta upp de här. Komma på här ute. Eller Fredrik kom på det. Kamerabevakning. För att. Som ni kanske ser bland annat här. Alltså de syns om det är mörkt ute så tänds lampan från dem liksom. Men vi har satt upp kameror runt hela våran tomt. Och då måste man ha att det är kamerabevakning liksom.
Så det ska vi sätta upp. Alltså grannarna och sånt är såklart informerade, men det är så roligt att äga hus. Alltså jag älskar vårt hus, jag är så glad att vi har köpt det här jävla huset. Men det här jävla, ni vet, plocka in och plocka ut. Vi ska köpa för över till, ni såg det förut, möblerna där borta. Vi ska köpa ett sånt här, ni vet, skydd till. Det ska vi köpa, men, vi, men min pappa har bilen idag. Jag kan följa med ut. Min pappa har våran bil idag. För att han skulle göra något, jag kommer inte ens ihåg. Och därför ska vi inte åka handla nu, men vi ska åka handla det sen. Jag tror att det fanns på Bauhaus, va? Sånt där skydd till möblerna, Fredrik. Ja, det gör det. Mm. Så ska vi åka och köpa, kanske ikväll eller kanske imorgon. Men det ska i alla fall göras innan Fredrik åker, för sen finns det ju risk att det kommer snö innan han är hemma igen. Typ så, ja. Det blir väl jättebra. Det ser jämnt och bra ut då. Vovon är på insidan. Hej mamma älskling. Så nyfiken och sur att han inte får vara med på den här sidan. Yes. Åh, den var ju så rak. Ja. Se ingenting för att gå i vägen. Han har en skruv där. Till sen. Ja, vi har satt upp, eller jag har inte gjort ett jävla skit. Fredrik har satt upp skylten där. Han håller på och sätter upp skylt nummer 2 nu. Jag sitter och försöker med den här. Det var den här då jag försökte förklara för er där inne. Det här räcket om vi skulle ha det där. Men samtidigt är det lite tråkigt för det syns liksom inte. Nej, det gör det inte. För någon annan än precis oss liksom. Han är så tagglig. Hörru. Jag vet inte vad du märker på för blommor. Får du ingen mat där du bor eller? Som den ADHD-hjärnan man har så skulle jag bara ta en liten detour till vårat hallonland. Fredrik är där borta någonstans. Men jag bara... Men oj, vi måste nog kanske vattna de där ljungarna lite. Ja, de behöver ni på det. Jag tror inte de får så mycket regn av, eller vattnen av regnet. De börjar se lite trött ut. Men hur som helst, här har vi ju gjort hallonland. Men det behöver lite uppmärksamhet nu inför vintern tror jag. Älskling. Ja, det behövs när jag får gå till ogräset. Ja, du ser att det är lite ogräs och sånt här. Men det, alltså, jag kan inte ligga på alla fyra idag och kravla för att jag har ont i knät. Men det fryser väl inte på riktigt än, va? Det gillar ju att ta lite tid. Jag håller på här hemma. Här inne. Jag var på tå och så bara nu. Och kolla. Här står Fredrik. Hej älskling! Han håller på och flyttar då. Det är en av kamerorna då som vi, eller som Fredrik har satt upp. En av dem håller han på och flyttar. För att den, man kunde inte se ansiktena så bra på de som kom. Och nu tänkte jag testa våran, oj, airfryer. Jag vet inte riktigt vad vi ska laga. Men jag ska titta vad som finns i kylen. Och sen ska jag testa den jävla airfryer. Jag är så jävla taggad så jag pallar inte med mig själv. Borde jag kanske hämta min telefon, jag har lagt den på laddning. Och googla någon riktigt bra airfryer. Recept. Jag ska göra någon typ av chicken wrap i airfryen, tänker jag. Jag ska bara kolla så att jag har allting hemma. De här är ju himla goda. De här kan vi nog använda som en bas i wrap. Wrappy, wrappy. Här. Åh, gud vad gott. Romansallad. Asså, jag skojar inte. Jag tappade ut hela saltkorn på golvet. Jag tappade ut alla såna här jävla kulor ni vet i... svartpepparkvarnen. Och sen när jag skulle dammsuga upp det då var dammsugan ihopklubbad. Så jag var tvungen att fixa det. Nu har det tagit 45 minuter och jag har inte ens börjat med maten knappt. Jag har skärt kyckling så här. Och kryddat den. Det är bara saltpeppar, paprika typ. Och sen nu så ska jag doppa dem. Jag hatar att röra kyckling alltså. Jag doppar dem först i ägget. Och sen doppar jag dem i flingor. Vanligtvis kanske vanliga cornflakes är bättre. Men det vi hade hemma var specialkål så jag tänker att jag testar. Och det är bara för att få det här crunchet. Ser ni, då ser den ut så här. Och sen lägger jag den i airfryer helt enkelt. Alltså principen är väl densamma som att laga i ugn, tänker jag. Och sen ska vi då, när de här är gjorda, då ska jag glisa dem. Med en liten sås jag ska slänga ihop här. Och sen så äter de i en wrap i planen. Okej, jag har saker i bägge de här då. Och jag har nu startat den då, så de står här på 200 grader i 15 minuter i den här. Så ska vi se hur det blir utav det. Kolla bara här efter att jag lätt i glisen. Det luktar så jävla gott här inne Fredrik. Är den här varm nog att jag kan sätta den här på eller? Det vet jag inte. Kan du småkänna lite bara? Kan ställa den emot? Mm. Asså! Det blir så gott. Det som jag har tänkt då. Kycklingen här alltså då. Oj. På wrap, lite sås, där är smaksatta crème fraîche, sallad, fetaost om man vill det, persilja också på kycklingen. Om man vill det. Yeah. Det är min tanke.
Okej, okay, jag ska testa min då. För första, jag ska inte sitta så här smidigt och balansera den här på benet sen, men jag ska bara. Men det var gott tycker du? Tråkigt, inte så kryddigt som du. Inte så kryddigt, men väldigt gott annars. Mm. Jag tycker det var jättegott. Mm. Paprika creme fraiche var jättegod på. Mm, specialkå gjorde ingenting heller. Nej, vi hade ju som sagt specialkå, eller jag hade specialkå flingor för att jag hade inga vanliga cornflakes, det gick alldeles utmärkt. Mm. Nej, men den här rätten får bra betyg av mig. Åh, kom igen. Ja, jag ska ut och göra klart en ljusflinga som vi har satt upp tidigare i år. Som har trillat ner lite igen. Det var storm för några, ja, oh, det är ganska många veckor sedan. Oj. Det där var bitch move. Här ska jag ligga. Här är min plats. Ja, det var storm här veckan. Ja, och då åkte slingan ner. Är det här om veckan? Det var när du var på sjön ju. Nu ska jag åka på sjön igen på torsdag. Så därför måste du upp igen så att den inte ramlar ner mer. Ja. Ska du gå ut och göra det då? Du behöver ingen hjälp. Nej, jag klarar det. Bra, då går du ut och gör det. Och jag... I don't know. I do stuff. Yes. We're not. We'll see. Och sen ska vi sätta upp lampsladden också. I hallen. Lamp. Och vad är en lampsladd? I korridoren? Ja. Det är inte i hallen, det är i korridoren. Det var därför jag inte förstod din skånska. Du vet att det är ingen som tror på att du är från Skåne. Luring. Luring. Mm. Ja, ja, men då går vi och verkställer detta då. Jag tror att jag vill ha spegeln typ här. Förstår ni? Nu ställer jag mot väggen. Och sen så, oj, oj, oj. Jag ska inte slänga den här varken sist. Ja, vi skulle fixa någonting som lampan som vi ska göra klart idag sen då. Ja, ni som har sett den videon vet precis vad jag pratar om. Vilket jävla skämt, det är en av mina tidigare vloggar i somras. Nu ska vi se. Och så den här, och sen funderar jag på det här skåpet som jag visade innan. Som ni står på just nu. Alltså det är så mycket djur i det här rummet, eller i det här huset. Om ni inte gillar spindlar så borde ni aldrig titta på väggen här. Och så funderar jag då på, här Fredrik Lyng också så jävla farligt. Ställer en halvdrucken energidryck på golvet. Idiot. Nej, men så funderar jag på att ha det här då. Det funderar jag på. Vad tycker ni? Ja, det är ju redan för sent när ni ser det här. Men jag vill gärna ha det här inne för jag vet vad jag ska ha i skåpet sen. Alternativt. Jag ska bara gå och hämta en grej, vänta. Det är ju inte lätt att gå runt i det här huset. Det var ont alltså. Eller sån här istället. Det här är en tavla som min mammas morfar, alltså min gammelmorfar då, som jag givetvis aldrig har träffat, har målat. Och han har vi, i vår familj har vi extremt mycket fina tavlor från honom. Alltså extremt många, men det här är min absoluta favorit. Jag älskar den här. Det är min absolut favorittavla. Även vi har haft den över våran säng förut. Eller vid våran säng. Nu har den hängt sen flytten bara i hallen. Eller den här korridoren som vi pratade om innan. För att, vänta, jag vill skydda den. Den här kanske. Ja. Den här tror jag ska Fredrik få sätta upp. Det passar med den här lite gröna viben vi har. Och då är frågan. Det där var mitt bästa ställe. Det är alltså det här skåpet vi pratar om. Det skulle ju då vara på den här väggen. Jag ska suga på den här liten stund. Kan du högt vill du ha den? Ja, vi kan visa. På den är här då. Ja. Här. Där. Ingen kan säga att jag inte har hjälpt till. Hörru? Nej. Jag har hjälpt till. Det är klart. Det är klart.
Gillar jag också att du bara utan och argumenterar med vad ska den vara här i skull? Tjup, tjup, bra. Aftast bra. Wow! Jag vill bara säga då att den här spegeln köpte pappa till oss. Alltså vi hade tittat på den på loppisen, eller jag hade tittat på den på loppisen. Alltså på Stadsmissionen här i Kalmar. Och sen så kostade den, vad sa jag, 250 kronor. Ja. Och sen så, jag bara, jag vet inte vad jag vill ha någonstans. Men sen så var den nedsatt några veckor senare. Och pappa var där, då kostade 150 spänn. Och då fick jag den. Bra va? Ja. Då tänker jag, ungefär då, här. Det blev jättebra. Den passar jättebra. Passar inte den där bra in här? Ja, men både med blomman och med... Ja, och så är det... Hela. Alla träslagen är inte samma, men de är ju mörka. Ja. I det här rummet. Ja. Mörkt trä liksom. Ja, men det blev jättebra. Jag tror inte att det är så jätte... Jag tror inte du behöver mäta så perfekt, förstår du? Nej. För du sätter ju bara en i mitten, för det är ju sån här ju. Ja. Så, för att jag... Bara du har ett ungefärligt liksom. Jag sa det att det här är den bästa... Lite mer titel. Så. Okej, den passar perfekt där. Och jag vill säga så själv. Visst blir det bra? Åh, den matchar verkligen glasdildon i. Hyllan. Tycker du inte? Det är speciellt den. Kom lite in i bilden här. Den matchar ingenting annat, det är bara glasdildon. Oh my god, vårat vardagsrum ser så stylat ut, älskling. Ja. Men så här så syns det också. Nu börjar det bli fint. Wow, blev det inte jättebra? Jo. Det fint. Nästa projekt, älskling. För första, vi ska fixa sladden här på en gång. Men vad tror du? Ballerinan, den här har inte vi köpt. Den här lämnade förra ägaren. Den har jag plockat bort och satt. Jag satt den där här. Får jag ha den där? Den här gillar inte jag. Jag ska bara... Men de här. Mm. Vad tror du om de här? Mm. Och då har du en där. Och en bakom den tavlan. Två där bakom. Ser du? Jag ser den. Mm, växter. Men jag undrar bara, hänger man bara den här på, nej det är snöre, eller får på den här är snöre. Och på den här är snöre. Jag ska se hur den här höjden ser ut, som den här sitter i. Den höjden är ganska bra, förstår du? Alltså höjden på väggen, men du behöver ju ditåt givetvis. Ja. Och där är det också ett litet spindelbo som jag vill att du ska ta bort. Okej. Okay. För att... Oh, äckligt! Det är klart själv. Nej! Klarar själv. Nej, men så den hyrde du bra. Då kan man köra girl mätning om du vill. Nej, jag hämtar bara så. Åh, jag gillar annars alla duktiga kvinnor på TikTok. Har du inte sett dem mäta? Jo. Så här. Jo, jag har sett dem. Ja, men det funkar. Vad sa du? Det funkar alldeles utmärkt. Kolla, blev det inte bra? Nej, men det var jättebra. Det blir väl jättebra tills vi får lite tid och tummen ur och faktiskt alltså tapetsera här inne som vi har kommit överens om. Men nu, alltså Fredrik får säga till ifall han behöver en paus någon gång. Fredrik har inte ADHD-genen som är man kör tills man kraschar. Han får ju säga till om han behöver en paus. Men nu ska vi då sätta upp den här, ni vet att den här lampan sist ju tog jag sönder, men Fredrik har lagat den så fint. Och nu ska vi sätta upp själva snöret, eller? Sladden. Snöret. Ja, låt oss. Jag tycker liksom att jag är en ganska driftig kvinna. Men när Fredrik kommer hem eller är hemma, då gör jag ingen nytta. Eller hur, Fredrik? Ja. Vad gör jag för nytta? Just det! Tänk lite snabbare. Ja. Ah, det är som en kopp. Ja, fast den blir inte bra. Varför inte? Om du kollar på andra sidan så ser du att den går inte i taket där. Den är grund. Hade du inte fler alternativ då? Inte på en kopp. Okej, så jag satte mig i soffan och jobbade lite. För att det är en kampanj för ett samarbete som inte verkar... Åh! Oh, som inte verkar bli som det är tänkt. Men det ska nog lösa sig. Kolla! Yes. De ser inte ett jävla skit i den vinkeln, ska jag berätta. Och det var väl meningen, eller? Blev det inte bra, tycker du? Ja, men jag tror jag ska göra från det här hållet istället. Titta! Bra jobbat. Duktig du är. Vad fint det blev. Mycket stor skillnad. Nu tar vi paus. Nu ska Fredrik ha paus. Äntligen för honom. Äntligen.
Fredrik tog paus i exakt 30 sekunder och sen bara, jag vill bara göra klart. Så, han ska få göra klart. Oj, vad vinglig den här lilla bordet var. Här skulle vi också kunna ha en lampa. Ja, just det, det är den som ska hänga. Där ja. Det här är ett problem. Här ska jag gärna tips, hörni. Okej, här är då, oj, min nagel syns bara nu. Oh my god, det är så blurry. Här borta då, så ska det vara en lampa som hänger liksom över trappen. Och där är eluttaget till det, så den bara tjup. Och här vill vi då ha en stor maffelampa. Eller något, eller hur Fredrik? Som inte kostar. Som en stor maffelampa. Vi har tittat på loppis varje vecka. Sen vi flyttade till huset ut. Men hittar ingenting bra där. Skulle vi ha något riktigt nice där. Vi letar fortfarande också efter en stor, vad heter det Fredrik? Krona till matsalen. Så heter det, krona ja. Till matsalen ja. Men har ni något tips för vad vi kan ha här? Så här ser ni ju viben i hallen om man säger. Det här brukar inte stå här obvious. Eller jo, det gör alltid det, fast det ska inte det. Men det här är alltså tavlan vi har. Okej, här håller då Fredrik den emot. Så nu har vi bara satt en låda då för att det ska bli ett litet glapp mellan. Blir det där bra där tycker du verkligen? Jag tycker det blir bra där. Kanske lite högt. Ja, det är det jag undrar. Det här är ju bättre när det inte är så mycket. Då sätter vi den bara typ en centimeter över bordet, eller? Ja. För vi måste ju kunna dra ut bordet sånt, du vet, typ när man rengör här och sånt. Du bör kolla så att den är i. Ja. Eller hur? Ja. I did it myself! Yes. I did it myself! Håll det fast. Aj, du är jätteont i knät. Tack älskling. Min pappa har kommit. Han har haft våran bil idag till jobbet. Jag tror jag nämnde det innan. Nu är pappa här. Han, Fredrik håller nu på och springer runt här. Och hej, var var det någonstans där? Hej, jag har lämnat pappa på ja, vi... Så där behöver vi inte ha en huvudlampa. Nej, det behöver vi inte. Men ta den då till... byt med... Nej, just det, vi har... Jo. Nej, vi har ju inte kökslampan än där. Men låt den sitta där så länge då. Mm. Så sätter vi den i kökslampan sen. Ja. Jag vill ha en tavla. Där ska jag nog inte ha någonstans. Ja, absolut. Nej men och pappa då kommer bilen. Så nu Fredrik kollar på att installera Huey hemmet. Sen så ska vi fortsätta. Jag tror att pappa ska bli hemkörd sen. Så vi kanske följer med. Jag har skoten med mig. Du har skoten med dig? Mm. Då så. Här får vi se. Men Fredrik kan falla på med Huey nu då. Så jag ska inte bråka med honom om det. Pappa beskrev mitt jobb bra. Jag bara glider runt här hemma sedan och filmar allting i mitt hus. Det är allt jag gör, det stämmer. Jag berättade när pappa kom hit idag nyss att hur mycket vi har gjort idag. Men egentligen så är det bara Fredrik som har gjort saker och jag har stöttat. Jag satte spegeln på plats, pappa. Jag har också valt vart alla saker ska sitta. Har du berättat för Sverige vem som har köpt spegeln? Ja. Jag har skrivit om det. Det här är andra vloggen tror jag har sagt att det är du. Nej men farsan Baloo drog nu. Nu håller jag på bara att samman... Oj, jag slog i kameran i en påse. Nu håller jag på... Ljuset är så konstigt i det här rummet nu. För Fredrik har satt på medan han håller på att installera. Ni vet, ett kallt ljus. Nej men vet du vad? Du måste sätta lampa här inne först, Fredrik. Här är den. Där ju. Där ska vi sätta lampa. Det är ju först. För det här lyset, vi har inget annat lys här inne. Nej. Nej men i alla fall, och Fredrik håller på med det. Pappa vill ha båda det i skåpet då som vi inte har någon plats för. Just nu i alla fall. Pappa snor allting som vi inte kan sätta upp precis där och då vill pappa ha. Han har ju bott litet innan och bor nu då i trean. Så han behövde också mycket prylis. Men jag får väl skälla tillbaka dem den dagen jag vill ha en plats för det. Ljusslingan har vi bestämt oss för att vänta med till jul, eller jag har bestämt mig för det. Och de här väntar vi också till jul, det här är såna här lite mindre. De här ska vi ha till ljus, stjärnorna och sånt, ni vet. Så de lägger jag, de ska jag lägga det här, alla saker. Här hade vi en till, men det är också en liten, eller? Han lyssnar på mig nu tror jag, eller jag tror inte han hör mig. De ska jag lägga i alla fall. Så är det med det i alla fall. Nu sitter Fredrik, vill du visa appen hur det ser ut för dem? Men det är i alla fall så här, den här cirkeln som ni ser, för det är bara ljust för dem. Mm. Där ser ni att man kan välja helt då. Och på den här, kan du sätta igång en konstig färg på den här så de ser vad man kan... Kolla! Det är partyfärg. Åh, grönt. Håll bara sitt här, så visar du. Och då gillar jag, sätt tillbaka den då på vad jag gillade. Det är ju då, jag gillar när det är... så typ. Inte orange liksom, men varmt ljus. Annars får jag så jävla ont i huvudet. Sjukhus ont i huvudet.
Men den kan vara ganska stark. Alltså i styrka. Typ nej men typ nästan fullt, för att det är det enda ljuset vi har här inne. Då undrar jag min herre. Fråga nummer ett, Fredrik. Hur trött är du på att fixa saker nu? Nu vill jag bara bli klar så att vi kan ta kväll. Oj, så arg. Och fråga nummer två. Vill du åka och lämna grejernas pappa och hämta den sista lampan? Ja, vi gör det. Så blir vi klara. Vill du det? Ja. Då ställer vi undan alla verktyg först, så åker vi sen. Mm. Okej? Okay? Nu är vi utomhus. Håll lite ni med, kom! Vi ska åka med de där grejerna till pappa. Och gå till skruvkäppet. Håll lite! Kom igen. Det kommer en hund. Alisen är en liten tjuvluring. Men här är vi. Alisen ska bara hoppa in i bilen, men han får följa med. Han blir så ledsen när vi är igång hela dagen och sen så får han inte följa med. Så nu vill han följa med. Men jag ska stoppa in han i bilen, så ska jag gå mot återvinningen också. Pappa säger att jag inte får filma i hans stökiga lägenhet. Men jag tänker att jag gör som jag vill. Därför att det är jag som har köpt den här lägenheten. Jag ska prata med. Han vägrar prata när kameran är på. Okej, jag bara skojar. Vi är bara här och här med pappa nu. Och han tycker att den gamla lampan som vi har lämnat här är ful. Så han vill inte ha den kvar. Så han ska plocka ner den. Det funkar ju inte. Det funkar ju inte. Fattar ni väl? Fredrik säger att jag inte får skämta om att jag ramlar för att säga att jag gör det. Ja, du kommer ramla då. Mm. Så för er som inte, jag vet inte, jag har säkert sagt det förut. Jag vet inte ens om jag har sagt det i den här vloggen. Men min pappa bor ju alltså i lägenheten som jag och Fredrik bodde i innan huset. Ja. I alla fall for now. Vi fick ju inte den såld till något rimligt pris på grund av marknaden var som den var. Nej. När vi köpte huset. Så vi bestämde oss att vi behåller den och bor pappa där. Så är det med det. Och det fungerar bra för oss. Nu i alla fall så har vi hämtat Philip Hue-lampan som vi skulle ha. Och också framförallt blivit av med skiten. Oh. Som vi inte ska ha. Nu ska vi fortsätta att diskutera vilt i bilen. Vad vi ska äta. Gud, vi har fått så mycket gjort det där. Har jag inte fått någonting gjort. Nu släppte husse oss. För att husse bestämde sig mitt under resemålet från min pappa. Att han absolut var akut sugen på kimchi. Så istället för att äta köttbullar idag. Som vi skulle ha gjort ikväll. Så skulle Fredrik åka iväg till den koreanska restaurangen in i stan. Som heter Gangnam tror jag man säger. Men alltså kolla. Förlåt, men jag har liksom ett hus med en trapp. Och liksom som elljus här. Lord have mercy. Och nej, säg inte att Fredrik släppte mig. Och jag inte har några nycklar, då får jag stå här ute. Lägg av. Jag har inga nycklar. Jo, jag hör dem. Okej, okay, jag kom in. Jag klarade av att larma av alldeles själv. Ibland kan man tro att man är en, jag vet inte, 3-årig idiot. Nu har jag dricker direkt. Nu ska jag gå ner och ladda upp dagens samarbete faktiskt. Och den har ni redan sett, det är vloggen från mitt Nivea-event. Som den finns på The Channel att titta på. Och hon har arbetat nu. Men nu ska jag göra det, och det är det sista viktiga jag ska göra idag. Nu har jag schemalagt dagens vlogg. Gud, klockan är 17.30. Fredrik kommer snart och med maten. Vi ska äta. Sen ska jag lyssna på äntligen nummer 2 i Fourth Wing, alltså Iron Flame. Jag ska börja på den ikväll i badet. Jag tror också vi ska testa årsglöggen. Det sista vi ska göra ikväll. Men vi får se om vi orkar det. Nu ska jag i alla fall gå upp och äta snart. Jag ska städa undan i köket innan jag går och lägger mig också. Äta. Sen ska jag bara bada och ta det lugnt. Alltså vi har gjort så mycket dagar. Alltså. Jag blir så glad. Massa sådana här, du vet, bara små skit som liksom aldrig blir av annars. Which I am very excited for it to be. Gjort. Var kimchi som vanlig då? Nej. Var det inte det? Nej. Men det var jättegod. Mycket starkare än vanligt. Mm. Liten köttiga smak också. Undrar om tror du att de har bytt ägare? Det är ju rätt länge sedan vi åt där nu. Mm. Jag ska smaka på bulgongen. Då ska vi se. Såg det likadant ut inne? Ja. Var det, känner du igen något där då? Nej. Okej, okay, är absolut annorlunda. Mm. Men var jättegod. Annorlunda. Jag är också helt annorlunda. Så mätt nu, du är mätt älskling. Jag är jättemätt. Det var så gott.
Ja, kom du in i bild. Mm. Jag tror att de måste ha gjort någonting skillnad på den koreanska här i Kalmar. Vi har bara en. Ja, lite. Hej mammas bubbi. Oj, var du jättepussigurkig nu? Nej men hejsan. Nej men något måste de ha gjort. Bytt kock eller ägare eller någonting. Oj, så smidig. Oj, tvättar mamma. Men nu tänker jag tacka för oss. Jag ska gå bada nu. Fredrik ska också bada eller ska du spela tv-spel? Jag ska koppla av en stund. Jag ska också koppla av med Iron Flame. Nu ska, får jag börja nu då? Ja, nu äntligen är dagen över. Nu ska jag ska bada. Jag ska bada. Och lyssna på min ljudbok. Ja. Bra. Tack för att ni kikade idag allihopa. Säg tack älskling. Tack så mycket. Glöm, vi ses en annan gång. Ja det gör vi. Glöm inte bort att lämna en kommentar och tryck på tumme upp knappen. Annars blir Haris öron så himla ledsna. Okej. Okay. Bra. Då hörs vi allihopa. Säg hejdå liten. Hejdå. Hejdå.